Joakim Lundell, en tragisk historia där den unga Joakim såg sin mor försöka begå självmord framför hans ögon, ankastades i skolan, förhördes för dubbelmord och som själv försökte begå självmord och så mycket mer. Det såg inte ljust ut för den unga Joakim som var ett barn med Aspergers och ADD med noll förutsättningar men på ändå något vis lyckades vända turen och bli dollarmiljonär. Joakim Lundell är född och uppvuxen i Motala sjukhus där misärlivet skulle starta. Direkt. Joakim hinner inte fylla 2 år gammal innan hans biologiska pappa lämnar han och hans mamma att klara sig själva. Denna händelse skulle etablera vilket typ av liv detta barn hade framför sig. Som pojke bodde han tillsammans med sin ensamstående mamma Annika under hela deras uppväxt. En relation som var grovt problematisk för dem båda. Joakims mamma som inte var kapabel till att ta hand om Joakim ordentligt. Hon hade grova missbruksproblem och tog stora mängder medicin som ruttnade hennes hjärna. Anledningen bakom hans mammas missbruk kom från en bilolycka som hon var med i. En bilolycka som traumatiserade henne och hindrade henne från att jobba. Detta ledde till att hon mådde otroligt dåligt och använde tabletterna för att fly verkligheten. Med försummelse över sin egna son. Hon levde på socialbidrag och hennes psykiska hälsa som bara blev värre och värre med åren. Joakim la märke till att hans mamma började bete sig konstigt ibland när hon tog sina tabletter. Hon kunde börja prata med folk som inte fanns där och börja agera skumt. Detta var väldigt konstigt för den 6-åriga Joakim. Han visste inte riktigt vad som skedde men blev djupt orolig redan sedan en tidig ålder. Och med åren blev detta bara värre, vilket vidare bara ökade Joakims orohet. Hon började hallucinera och se saker som inte var på riktigt. Hon kunde ta ut Joakim på gården och leta efter aliens och saker hon såg i syne. Missbruk fick henne att hänga upp sina kläder framför fönstren. Det blev mörkare och mörkare i deras hem, stökigare och stökigare och otroligt smutsigt. Annika älskade även skräckfilmer och tog sin 6-7-åriga Joakim och kollade på skräckfilmer med honom. Skräckfilmer som Omen och Djurkyrkogården. Dessa filmer som grovt traumatiserade Joakim. Hon trodde att det som hände i dessa filmer var på riktigt, vilket ledde till att hon trodde att Joakim var djävulen och fick Joakim att sticka sig själv med nålar tills han började blöda för att se om han var människa eller inte. Joakim som var 7 år gammal trodde nu själv också att dessa filmer var på riktigt. Han blev rädd för spöken, demoner och andar. Han blev otroligt mörkrädd och kunde ligga uppe hela nätterna. Kallsvettandes, gråtandes och skrik av skräck. Han som trodde att det fanns spöken i hans rum. Men ingen som fanns där att sörja den unga Joakim. Han var ensam och han hade ingen på sin sida. Ingen som visade värme till barnet, men allting som bara skulle bli värre. Allting skulle komma till en brytpunkt när Joakim hör Annika raffla runt i köket. Det låter som hon hackar lök. Han går in i köket för att se vad hon håller på med när han ser sin mamma kolla blankt in i väggen framför henne och hacka sina fingrar blodiga. Hennes fingrar hamnade under kniven och hon fortsatte bara hacka som om ingenting hände med en tom blick på ansiktet. Hennes blod som rann överallt över diskbänken. Joakim blir förståeligt livrädd och orolig för sin mamma och detta förblev en händelse som djupt traumatiserade den unga Joakim. Tyvärr var Annika så pass skadad att hon la all skuld på Joakim. Allt som gick fel var på grund av honom och att han orsakade allt negativt i deras liv. Detta var saker hon sa till Jocke. Detta skapade förståeligt en ångest i den unga Jocke som bara blev värre och värre med åren. Innan vi går vidare så vill jag bara säga prenumerera. Vi försöker komma till 20 000 prenumeranter och vi är precis runt hörnet. Tryck på prenumerera-knappen och joina den vackraste communityn här i Sverige. Prenumerera, det är gratis och om du ångrar det kan du avprenumerera. Det var en vanlig dag när Joakim kom hem från skolan och kollade runt hemma. Det var tomt och han hittade inte sin mamma. Han började bli smått orolig när han plötsligt hörde ett ljud från garaget. Som det rädda, paranoida barnet som han hade blivit så går han sakta till garaget. Där han hittade sin mamma med ett rep i handen, redo att hänga sig själv. Hon stod i mitten av garaget och sa till Jocke att hon skulle avsluta allting där och då. Joakim började gråta och han lyckades prata bort henne från att ta sitt liv.
Efter denna händelse så kände Joakim att han behövde följa efter henne vart hon befann sig, så hon inte skulle kunna skada sig själv. Han kunde liksom inte gå till skolan för han var orolig över hans mamma hemma. Detta blev snabbt problematiskt då det slutade i att han slutade gå i skolan helt och hållet för att hålla koll på sin mor. Det gick så långt att han följde med henne till vilket rum hon än befann sig i. Joakim var nu 9 år gammal och hela den här hemproblematiken ledde till att skolpersonalen på riktigt behövde åka hem till honom för att hämta han till skolan. Han gick nu i 3:an av grundskolan där han var väldigt utåtagerande, slogs mycket och bråkade mycket med lärarna. På rasten där han tog barnens stora glaskulor och slog dem över deras huvuden. Joakim betedde sig otroligt illa, men allt som skulle eskalera när den 9-åriga Joakim gick runt i skolkorridorerna när en av skolpersonalen kom fram till honom, tar med han till toaletten där han ankastades av den här skolpersonalen. Detta traumatiserade Joakim grov. Han kunde inte gå till skolan längre utan att vara livrädd. Han var så pass skadad att varje gång han gick till BUP där de försökte utreda vad som hände egentligen, så slutade med att Joakim svarade bara med att skrika, gråta och bli utåtagerande. Han höll för öronen och vägrade prata om det som hade hänt i den här skoltoan. Hans hjärna försökte fly från den verkligheten han befann sig i och förtränga minnet helt och hållet. Han blev så psykiskt skadad att han slutade prata under en period som barn. Utan han pratade genom sina gosedjur. Han vände ansiktet och pratade som om det var gosedjuret som pratade. På grund av detta beteende så blev socialen inblandad och flyttade honom till en fosterfamilj 1994 till Gödeshög som låg 3 mil bort. Här lämnades han ännu mer ensam än någonsin och fylld med en oro kring hans mamma. Han kände att han inte hade någonting som gick hans väg. I fosterhemmet så blev han misshandlad och slagen nästan dagligen av pappan där. Detta ledde till att Joakim rymde från fosterfamiljen och var hemlös. Han levde på rymmen ute på gatan, men detta skulle inte hålla länge. Han blev snabbt efterlyst och efter några dagar blev han hittad och gripen av flertal poliser på en station. En händelse som verkligen förstörde Joakim var när han var 15 år gammal. Han hade som sagt svårt i skolan och med hjälp av skolans insatser som 2 helt egna lärare till Joakim så gick han ut 9:an med hyfsat bra betyg. Detta var något Joakim var oerhört stolt över. På skolavslutningen ville han fira detta att han lyckades och bjuder in alla nära och kära. Han bjuder in sina låtsasföräldrar, sin mamma och sina syskon med förhoppningar att de skulle komma och fira honom och dagen började närma sig. Han var väldigt exalterad på att dela denna lycka och äntligen se hans mamma stolt över något han hade gjort. Avslutningen börjar gå mot sitt slut och han går ut ur kyrkan och väntar på alla han bjöd in. Men ingen som dök upp. Han stod där utanför ensam, påtittandes på alla andra barn som träffade sina familjer. Detta, säger Jocke, var en händelse som släckte livslusten i honom helt. Detta förkrossade den 15-åriga Joakim. Han kände sig värdelös och förlorade hoppet på livet. Joakim fick redan nu mörka tankar, men det kom en person som räddade Joakims liv. Hans morfar som var den enda anledningen till att Joakim fortfarande var vid liv. Varje vecka så brukar Joakims morfar ringa till Joakim för att kolla läget och prata i 20 minuter. Detta var allt för Joakim och det var någonting han såg fram emot varje vecka. Han kände en viss värme av hans morfar som han inte kände från någon annan. Hans morfar som var hans trygghet i livet. Men inte ens hans morfar kunde hjälpa han att bearbeta problemen han hade gått igenom, utan han valde att förtränga allting och gå vidare och springa från sina problem. Detta ledde till att han var fortsatt problematisk när han kom in i tonåren. Och all psykisk ohälsa som han hade varit med om började visa sina bieffekter. Han började slåss, mobbas och allmänt bete sig som ett svin och hade ingen konsekvenstänk. Joakim var 16 år gammal när han fick problem med en annan grabb, vilket ledde till att Jocke och hans vän misshandlade den här grabben. Han som kastades ner på backen där Joakim stampade på grabben som låg ner på marken. Grabben fick hörselproblem över detta slagsmål och var något han lever med än idag. Detta ledde till att Joakim blev dömd för grov misshandel när han var 16 år gammal. Men han skulle inte lära sig något från detta utan betedde sig på samma sätt många år framöver. Många fler bråk, olaga hot och misshandlar väntade runt hörnet.
Som 15-åring så begick han ett snatteri i ICA-butik bland andra saker som han åkte dit för. Där han fick lämna fosterfamiljen och hamnade istället på en ungdomshem. Joakim lämnade tonåren och kom in i den unga vuxenlivet. Han fyller nu 18 år gammal och samma sekund som han fyller 18 flyttar han därifrån till sin dåvarande flickvän som var 7 år äldre än honom och hade barn. Men detta stoppade inte Joakim. Han var nu en fullvuxen man. Han kunde börja ta tag i sitt liv, börja jobba och bearbeta trauman han hade varit med om. Men det var inte så det skulle bli, utan det skulle bara komma mer problematik. Men en mörk händelse som väntade runt hörnet som skulle absolut ruinera Joakim. Han hamnade på en mörk plats i livet och spenderade sina dagar hos sin flickvän där han buffade bensin och tändgas, söp sig full och gjorde allt i sin makt för att fly från verkligheten. Han levde redan ett otroligt destruktivt liv när allting bara skulle bli värre. Han sitter och tar det lugnt, förmodligen berusad som bara den, när han får ett ruinerande samtal från sin morfar. Personen som var hans enda trygghet i livet. Han plockar upp luren. Hans morfar som berättar för Joakim att han har fått diagnosen av cancer och inte hade länge kvar att leva. Den enda person som Joakim hade på sin sida. Detta kom som ett slagslag för Joakim. Han frös till och visste inte vad han skulle säga. Istället för att trösta sin morfar så blev Joakim istället arg på sin morfar. Mitt i samtalet så lägger han på och vägrar prata med honom i syfte för att försöka få sin morfar att tycka synd om honom och få cancern att försvinna. Han vände ryggen mot sin morfar när Joakims stöttning var som mest viktig. Joakim tyckte istället synd om sig själv. 2-3 veckor passerar och Joakim går runt orolig och väntandes på att enligt hans egna ord hans morfar skulle ringa tillbaka och be om ursäkt för cancern. När istället det kom ett inkommande samtal från sjukhuset. Joakim sätter sig ner och blir otroligt nervös och svettandes men svarar när han får beskedet. Personalen bakom luren berättar för Joakim att hans morfar omkom på grund av cancer. Joakim fylls med ångest och självhat. Att han vände sin rygg mot hans morfar. Han som trodde att det skulle bli bra, men där det var långt ifrån fallet. Detta berättar han idag var väldigt dumt och är något han ångrar än idag. Efter detta så kände Joakim att han hade ingenting kvar. Han hade ingen på sin sida, inget i sitt namn och ingen inkomst dessutom. Bara massa problem i hans huvud och mer problem som väntade runt hörnet. Detta ledde till att Joakim försöker begå självmord för första gången i hans lägenhet. Han stoppade i sig massa olika tabletter. Det började bli vimsigt och mörkt och hans ögon började stängas. När han öppnar dem igen befinner han sig i sjukhuset. Han hade misslyckats. Det visade sig att grannarna hörde detta och slog larm och ambulansen hade kommit att hämta honom. Joakim vaknar och har 1 miljon tankar i huvudet. Han får snabbt reda på att han befinner sig i samma sjukhus som hans morfars kropp bevarades, inväntandes på en begravning. Han frågar personal om han får gå dit och träffa hans morfar, vilket han fick. Han eskorteras ner i källaren där han förvarades. Joakim kunde knappt känna igen honom. Han var otroligt blek och smal och när han kollade på sin morfar var det som att en del av honom saknades. Dagar passerar och Joakim gör sig redo för sin morfars begravning. Ett stort moment för Joakim. En stund där han skulle kunna be om förlåtelse och ge ett ordentligt farväl. Något som han missade på grund av sitt tidigare beteende. Detta skulle bli en enorm lättnad för Joakim när någonting gick snett. Det var meningen att Joakims mamma skulle informera Joakims farfar att hämta honom och skjutsa han till begravningen. Men hans mamma som var grovt medicinerad hade glömt att tala om detta för hans farfar. Så Joakim blir kvar väntandes i sin lägenhet när 1-2 timmar passerar och ingen kommer och hämtade honom. Det slutar med att Joakim missar hans begravning helt och hållet och missar sin chans att säga farväl ordentligt. Och härifrån skulle saker bara bli värre igen. Joakim var nu 20 år gammal och levde på SOS. Han fick en lägenhet där socialen också betalade för. Här levde han samma destruktiva livsstil som han alltid har levt. Bestående av knarkande, alkohol och missbruk och rena rama misären. Plötsligt så såg han sin första framgång. Han öppnade en blogg där han var hatisk, skrev groteska saker om allt och alla. Där han spenderade sina vardagar med att sprida hat. För han hade inget bättre för sig att göra. Men lite visste han att detta skulle vara startskottet på förbättringen. Efter att prata med sina vänner så får Joakim för sig att söka till massa dokusåpor. När något livsförändrade skulle ske. Han skickar iväg sin ansökan och väntar ivrigt.
när han får beskedet och kommer med på ett av programmen han sökte till, Kungen av Tylösand. Produktionen måste ha sett stort potential att Joakim, eller Jockeboy som han kallades av sin blogg, skulle kunna bli en otroligt stor karaktär, så de valde att ta med honom. Joakim skulle komma till busshållplatsen där alla deltagare skulle plockas upp när Joakim får second thoughts. Han står där och funderar. Han åkte dit med sin dåvarande flickvän Emily, som han älskade mer än någon annan. Hon försöker övertyga honom att hoppa på bussen, men han var inte helt säker. Ångesten började kicka in och han började övertänka allting. Han berättade själv att det var en 50-50 chans att han hoppade på bussen, men någonting fick han att äntligen ta beslutet att hoppa på. Någonting han berättar idag räddade hans liv, då om han inte hade hoppat på bussen skulle han förmodligen omkomma i den destruktiva livsstilen han levde i. Men på grund av att han hoppade på så skulle han starta en nyfunnen karriär. Han sitter på bussen på väg till filmningen, nervös på vad som väntade honom. Men lite visste han att det här var första steget på en livsstil som han aldrig någonsin skulle kunna drömma om. Kungen av Tylösand blev en enorm succé och Joakim blev en karaktär. Han blev älskad av många och fick en form av uppmärksamhet han aldrig tidigare hade fått. Han blev beroende av denna uppmärksamhet. Efter denna succé så blev han någorlunda populär och han kommer ut med en ny blogg som inte var fylld med massa hat, men lite mer komedi och lighthearted ämnen. Han ökar i popularitet sakta men säkert och han blev helt beroende av all uppmärksamhet. Så han söker in i så många dokusåpor han kommer på och han gör allt i sin makt för att försöka komma åt samma värme han fick av Kungen av Tylösand. Men innan beskeden skulle komma in så skulle något väldigt hemskt hända. Något som skulle kunna ruinera Joakims liv. Efter ett år av Kungen av Tylösand sitter Joakim hemma och kollar på TV när han fick brev som vanligt. Han fick hem massa kuvert som han aldrig brukade öppna, utan han brukade bara lägga dem åt sidan då han fylldes med ångest om han skulle öppna dem. Det kom ett brev från Skatteverket och Kronofogden där han hade skulder för 500 000, men som vanligt valde han att springa från sina problem istället för bemöta dem. Men denna gång var det inte ett brev från dem, det var ett brev från polisen. Det står att han hade blivit kallad till ett förhör, men det står inte vad förhöret handlar om. Joakims hjärta började dunka snabbare än någonsin och hans hjärna funkar i högvarv. Han tänker bara på mardrömsscenarion och är livrädd för vad som väntade honom. Det var för stressigt för honom att hantera, så han väljer istället att riva ner pappret och kasta det i papperskorgen. Han lägger sig och några dagar senare knackar det på dörren. Joakim kollar försiktigt ut genom fönstret för att se vem det är, när det är två poliser som står där väntandes på Jocke. Joakim blir livrädd och istället för att konfrontera polisen och öppna dörren så hoppar han istället ut från fönstret och springer i full fart till hans storebror som bodde några kilometer därifrån. På väg hem så hade polisen sett han springa iväg. Hans bror blir förståeligt orolig och frågar vad som sker. Joakim förklarar och hans bror lugnar ner honom innan Joakim kunde återvända hem. Han tar det lugnt hemma innan det knackar på dörren igen. Men denna gång var det två finklädda män och Joakim trodde att det här var Jehovas vittnen eller någon form av säljare. Så han väljer att denna gång öppna dörren. Då visade det sig att det här var poliser som kom dit för att gripa Jocke. De ber Jocke komma ut och eskortera han till polisbilen. Det är knäppt tyst i bilen och Joakim har en sån panik. Vad han misstänkt för? Är han skyldig? Kommer han bli dömd och kommer han bli felaktigt dömd? Tankarna gick i full fart. De kommer till polisstationen och istället för att föras till den vanliga entrén så förs Joakim ner till poliskällaren. Där de går in i ett litet tomt rum, sätter ner honom för att påbörja förhöret. Dessa två poliser skulle börja förhöra honom kring ett dubbelmord som skedde i Linköping 2004, där två stycken styckmördades och Joakim som passade in i personbeskrivningarna. Han ställs frågor som: vart var du under datumet dubbelmordet tog plats? Känner du igen den här kniven? Känner igen den här mössan? Och liknande frågor. Det var en hetsig stämning, men Joakim försöker svara ärligt på alla frågor. När mot slutet polisen skulle fråga om ett DNA-test för att se om DNA-testet skulle matcha. Joakim, säker på att han var oskyldig, lämnar in provet utan problem. Får därefter åka hem. Och dessa kommande två veckor skulle bli några av de värsta veckorna i hans liv. Han gick runt nojig och var orolig att hans prov skulle blandas ihop med någon annan, eller att det skulle bli fel i systemet och han skulle gripas för dubbelmord. Han stressar, orolig över hur hans framtid skulle sluta upp. En 8-årig pojk och en 55-årig kvinna låg svårt knivskurna på en gräsmatta i ett lugnt villanråd. Teorier så blir Mohammed attackerad med kniv av en okänd gärningsman. Anna-Lena Svensson upptäcker vad som sker och försöker undsätta pojken, men även hon attackeras och knivhuggs. Men veckor senare kommer resultaten in och det visade sig att han inte hade några kopplingar till mordet och tyngden lyftes från Joakims axlar. Härefter så kom beskeden in från programansökarna han hade gjort tidigare. Han kom med i några andra program och dokusåpor, vilket
ledde till att han blev kändare och kändare. Allting som skulle komma till en vändpunkt vid en händelse som väntade runt hörnet. Han träffar Jonna, en person som skulle ha en omfattande roll i Joakims liv och resa. Dessa två blir stört förälskade i varandra och Joakim flyttar kort därefter hem till henne, där hon bodde med sin mamma. Deras förhållande var allt annat än stabil, men på något sätt fick de det att funka, oavsett alla motgångar som kom deras väg. De startade en YouTube-kanal där de började göra pranks och andra typer av videos. Dessa pranks som blev en enorm succé. Pranksen gick snabbt viralt på andra sociala medier som Facebook, där de fick över 100 000 visningar, vilket var enorma siffror under 2012-2016. Det började bara gå bättre och bättre och de la ut mer och mer extrema videos. Och så småningom om så började nästan varenda video få över 1 miljon visningar. De började nu tjäna in ordentligt med deg och man kan säga att de började bygga på en förmögenhet. Men allt som skulle bli turbulent återigen. All denna uppmärksamhet kom inte gratis utan hade många nackdelar också. Kort efter deras prankvideo slog igenom så började de frågasättas om dessa var fake eller inte. Deras repetition stod på spel. Skulle allting de byggde upp rasera om folk fick reda på att de fejkade sina pranks? Joakim var återigen nojig och orolig. Var det här bara en kort fas? I början så nekade de att pranksen var fake och påstod att allting var äkta, vilket folket inte köpte. De fortsatte att frågasättas, fast med åren så kom de ut och erkände att stora delar av pranksen var fejkade och återkonstruerade. De fick även mycket problem att folk kom hem till dem och stalkade dem. Folk stod utanför deras dörr och knackade, sparkade och höll på med deras bilar. Det gick så pass långt att ett fan körde över deras hund Batman, vilket ledde till att hunden bröt sitt ben. Allting som bara blev värre när han la ut känslodrivna videos på sociala medier, bad sina fans att sluta med det här gråtandes, men detta gjorde bara problemet värre. Runt denna veva så hamnade de även i en disput med sin granne, där hans granne anklagades för massa saker, vilket var ett omtalat drama på den tiden. Drama var någonting Joakim såg mycket av, och det skulle bara komma fler draman under hans karriärsgång. Grannen Alex och Joakim Lundells bror Kristoffer Berg hade en väldigt bra relation till varandra. En relation som enligt grannen Alex gjorde Joakim Lundell avundsjuk. Han går också vidare och säger att han tar på sig att han tog kokain på den här festen. Jocke fick reda på det. Jocke blev väldigt rädd över att bli cancelled, att skiten skulle läggas på honom. Och därför så tog han också över Alex sociala medier och skrev massa saker. Men för att rädda sig själv. Det där du sa i videon, man är inte 1,4, 650 plus 800. Vi tänkte man får. Det är små pengar de där. Sveriges största YouTuber som Therese här postar grejer utan att kolla om det är sant först. Alltså fattar du vilket skada du gör mot oss? Jag som tog den här printen helt taget ur sin mening för att sitta och försöka sätta dit mig när jag inte gjort ett jävla piss. Det är första gången du hoppar på oss, Therese. Och varje gång det går bra för oss, det är då du hoppar på oss. Vi har ingenting emot dig, så snälla sluta mot oss. Vi vill inte. Min låtsasamma och farfar och min styrpappa då gör en video om hur jag hittar på min barndom. Krille, där du inte tänkte på är att jag har 6000 papper hemma. Jag har redan lagt ut många så folk har faktiskt sett vad ni har gjort emot mig. Och när du går på och dödsotar min fru här, då går du på min familj. Och det här är min familj här. Du har ingenting med den här familjen att göra. Förstår du lågt där efter allt ni har utsatt mig för? Du har själv bett om ursäkt för det. Och sen ska du göra en video för hämnas och säga att jag har hittat på allt. Jocke, när du glömde när du la ut dina papper att du bara visade de sakerna som gynnar dig. Du har inte visat din mörka sanning istället. Jag tror att droppen kom när han försökte mörda Amanda och Jakob. Jag tror det var då den stora bomben kom för mamma och pappa. De liksom fattade att han var en fara för hela familjen. Jag såg precis en snap här. Kan vi spela upp den där snappen när min bror säger att jag försökt mörda dem när de är små? Det där kallas ganska grovt förtal. Ganska grovt. Där gjorde jag Krille en snap till där han beskyller mig som barn att jag skulle vara farlig. Sen är fan är det femåringsfel om man är farlig. 75 000 brorsan, var ju du som skulle köpa våran kanal för 100 000 emot att vi la ner och inte skulle lägga upp något om dig. För att min bror ska sluta då hålla på mot mig så kostar det mig 75 000 enligt honom ska jag betala till hans konto direkt överföring. Ja, här är det kaos, det är utpressning, det är pengar och hot och allt möjligt. Kom inte och se. Från sin egen familj. Och jag vet inte vad jag ska göra för familjen är något som jag mår så äckligt dåligt för. Och han slutar inte. Jag har försökt hela dagen få honom att sluta, men det slutar inte. Det var jag som sköt första skottet. Ja, och det hade varit väldigt, väldigt mycket tjafs i en Facebook-grupp.
Facebook-grupp, va? De kämpar igenom detta, pumpar ut videos. När den stora dagen var på väg, Joakim hade en idé på att fria till Jonna. Där han var säker på att det här var kvinnan i hans liv. Han väljer att fria på guldtuben och hon säger ja. Saker började nu vända för den skadade Joakim. Han var nu rik och han hade nu en fru som han älskade mer än något annat. Och saker såg bra ut, men skulle inte hålla länge. De försöker i många år skaffa barn, men de lyckas inte. Det tog många, många månader innan Joakim fick nyheten att Jonna äntligen blivit gravid. De skulle nu bli förälder, vilket var ett enormt steg för dem båda. I samband med att de båda öppnar och skiftar fokus i deras nya kanal, Jukka och Jonna, som kanalen hette på den tiden. De började göra mer vlogs och mindre problematiska videos. De började skifta in på mer serieaktiga videos som spökjakt, vilket blev älskad och drog in miljontals visningar. Även här där de misstänktes för att fejka sina videos. Jag är live på Facebook. Tim och Alex, kan ni hjälpa till lite här bara så att det blir... Ja. Vad gör vi, Daniel? Vad vill du jag ska göra? Vi håller på att planera ett spöke. Jag kör live på Facebook. De hade nu en inkomst som ökade år efter år. Sponsorerna betalade mer och mer. Och de var nu miljonärer och kunde börja leva glamoröst. De tjänade in bra med pengar och de kände att det var dags att flytta in till deras drömhus. I samband med detta så får de ännu ett barn. Deras drömhus som skulle bli rena rama misären. När en person kom in i deras liv och skapade kaos. Jus var en människa som verkligen ställde till det för Jukka och Jonna. När det var dags för dem att flytta in till sitt drömhus så inser de att allting behövde renoveras om och att det här var en mycket större projekt än vad de förväntade sig. De blev tvungna att renovera deras hem för flera miljonbelopp. En väldigt deprimerande tid för familjen. Jukka blir förståeligt orolig och tvingas ta hjälp från andra. Så de anställde flertal personer som skulle vara på plats för att hjälpa till och styra upp hela bygget och så att de skulle ha någon struktur på hela processen. Och en av dessa personer var en man vid namn Jus, som enligt Joakim var en bedragare som lurade dem på miljonbelopp, ljög och betedde sig väldigt märkligt mot alla i huset. Han som sexuellt trakasserade kvinnor i deras hem och hade som uppsåt att förstöra Jukkes karriär. Han var onaturligt närgången med Jukke och han gjorde allt i sin makt för att ruinera deras liv. Jus har haft 10 dokumentärvideos gjort om sig av andra kreatörer där alla hans handlingar har blivit exposade och visades som den bedragaren han var enligt dessa videos. Hans försvar till hela situationen och dessa 10 dokumentärer var att allting var en lögn och att han satt på information som skulle visa sanningen. En information som han har hotat med sedan dag 1 men än idag inte har kommit fram med. Detta var en situation som vände Joakims liv upp och ner och gjorde han väldigt orolig över framtiden. Den här personen kom in i deras liv, deras hem och försökte förstöra allting de hade byggt upp. Jo, som även kom ut med störande anklagelser som handlar om barn och att han behandlade alla i hela det här byggprojektet väldigt, väldigt illa. En av anklagelserna var även att Joakim var bisexuell, då enligt Jus kände att Joakim var väldigt närgången med honom. Och där Jus säger att Joakim vid flertal gånger har försökt hångla med Jus. Idag spenderar han miljonbelopp på kläder, bilar och sitt hem. Han lever en livsstil som han aldrig någonsin skulle kunna åskåda. Vill du se hur Jan Emanuel gick från 0 kronor i banken till mer eller mindre miljardär? En resa fylld med ett av de mest horribla morden du har hört talas om. Vapen, misshandel och där han nästan dog i en tsunami 2004. Tryck på skärmen för att titta.